God dag, fröken. God dag, fröken. Hur står det till? Tack, jag mår bra. Och hur mår ni? Utmärkt, fröken. Och ni själv? Tack, jag mår utmärkt bra. Och ni själv? Tack, tack. Tack, tack. Tack, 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 tack. Och ni själv? Ni själv? Vilket nöje att få återse er efter en sån lång bortvaro. Vem har varit borta? Vem då? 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 Jag vet inte vem som har varit borta. Var det ni eller var det jag? Men säkert har någon varit borta då vi inte har träffats på ett tag. Det är sant.
man är så upptagen här. Upptagen, upptagen, upptagen här. I vår stad att man så sällan, så sällan, så sällan, så sällan ser varann. Man är så upptagen här, så upptagen, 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 så sällan, så sällan, så sällan, så sällan. Man är så upptagen här, så upptagen, fröken, jag råkar känna någon som alltid varit med. Har ni alltid varit med? Han har alltid varit med. Han har alltid varit med. Har ni alltid varit med? Oh, hade jag ens anat det. Hon anade det. Inte ens. Grund och botten. Lär ni ha alldeles rätt, min bäste herre. Det gäller just att leva bra. Förutsatt att man har någonting att leva av. Jag har alltid levat, ja. Och jag lever än idag. Det är det som är det viktiga. Hälsan. Hälsan. Framför allt. Och lite kärlek med. Och lite kärlek med. Och lite mycket kärlek med. Men hälsan framför allt. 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 Men hälsan framför allt.
ändå, tro mig, är det anden som gör allt. Nästa natt. Nästa natt. Nästa natt. Nästa natt. Nästa natt. Var är han? Var är han? Stygga dem. För min del så tror jag inte att våra stackars förfäder skulle vilja oss illa. I tur. Get it!
ska vi inte tala om? Nej, dom. De ska vi inte? Inte tala om. Jag tror inte på era andar, jag. Och jag tror inte på dem heller. Det som finns, det kan man ta på eller känna med näsa eller fötter. Det är något som är likt mig och er, något man både hör och ser. Det har både vikt och volym. Det är något man häller ner i strupen eller stoppar i mun och mumsar på. Eller något man kramar om i en skog. Och som man inte kan krama nu. Oj, våra unga, vad de är företagsamma. Tyst, tyst, vi ska tala lågt. Tala lågt, Jag tar dem som man ska. Ska dom, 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 ska dom,
ska danska, danska, danska. Gör ni med bitarna? Gör ni med bitarna? Gör ni med bitarna? Gör ni med bitarna? Först hackar jag dem rakt om, för axeln gratinerad. Först hackar jag dem rakt om, vibrinerad i dem. Och flambera, riktigt fin rom, rom. Och flambera, med rom, med rom. Vad gott, vad gott, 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 vad gott, vad gott, gott. Med smör, med flott. Med mjöl, med salt. Kallhjärtarna med ströbröd på kräftkärtarna. I vit Bordeaux grisfötterna. Morötterna, bondbönorna, rapphönorna. Potagerna, pistagerna. Vad gott, vad gott, vad gott. Jag rullar dem, jag vinner dem, jag tullar dem. Jag steker dem, jag lyfter dem, jag smeker dem. Jag torkar dem, jag korkar upp och slukar dem. Jag halvar dem, jag dukar upp, jag varmar dem. Och jag serverar dem heta till den yngling jag älskar. Till min fru som jag älskar. Till pojken jag älskade. Till flickan som jag älskar. Ja. Älskar. Jag gillar. Jag tycker. Jag älskar. Jag tycker. Jag älskar. Jag gillar. Jag tycker. Och allt.